Näckeväs sätter stopp. Jonathan Davidsson gräver loss pucken in en 10 sekunder på den tredje perioden. Linus Johansson. Det är backläge för Högström som skjuter bort. Så är det. Det är ett skott. Det är touch in i eget mål. Ställer målvakten helt. Pass upp Linus Johansson. Högström skjuter. Och Niklas Persson styr en eget mål. Vill ju såklart ingenting annat än styra den bara bort. Sätter fram klubban. Lite faktiskt en liten dödssynd att göra. Men oj. Vilket läge innan för Jonathan Davidsson också. 3,5 sekund kvar. 3,8 sekunder kvar. Det är tecken framåt och det är full fart framåt på Djurgården. Som tar till bara på den utvisningen. Finalen över. Djurgården är i semifinal för första gången sen säsongen 2009-2010. Efter att ha vunnit den här kvartsfinalserien mot Linköping med 4-1 i matcher. 5-4 ikväll. Dramatiskt avgörande. Marcus Högström med avslutande målet. Officiellt tid för det 19.55 för Linköping är... Säsongen över för tredje året i rad så ryker Linköping i kvartsfinal. Och för sista gången som Linköping spelare så är Niklas Persson utslagen i kvartsfinal. Idrotten är ibland grym, Niklas, så är det ju. Ja, jag lider väldigt mycket faktiskt med Linköping. Jättegrattis till Djurgården, ungt lag, tar sig långt, tvåa i serien, gör det bra. Hämtas också, fast det är upp och ner så Djurgården kommer tillbaka. Men jag tycker Linköping kommer upp hit och gör en... Ja, faktiskt en kanonmatch. Rakt in, får en tuff utvisning mot sig, ett par minuter kvar. Nej. Tufft åka ur kvartfinal igen, tror jag. Tredje år på raken för Linköping, men... jag vet inte vad jag ska säga det. Jag förstår hur extremt tomt det är. Tangnes, huvudcoachen, står och har bra, tycker jag, liksom flyt några minuter kvar. Det är 4-3, Johan. Och förlorar matchen ändå. Släpper de här täta målen, man tar ledningen... Och så släpper han ett mål tätt in på igen. Så att Linköping bjuder upp till en ruggig match här inför fullsatt Johanneshov. Ja, Linköping var väl egentligen det bättre laget sett över tre perioder, kan man tycka. Ja, det tycker jag. Spelmässigt idag är de det. Men som Don Tangnes var inne på, lite när man får ledningen. Man får inte någon längre tid. Det är 12 sekunder hit och det är 1:26 i nästa gång. Nej, exakt. Så man får aldrig vila på och spela på. Liksom, man får Djurgården riktigt stressade. Men det som Johan Åkerman sa, även du också här, efter 10-12 minuter in i tredje. Djurgården stod lite på hälarna och kändes lite otrygga. Så får man det där målet genom Marcus Ljung som på ren vilja slänger sig och slår in pucken till 4 lika. Och så får man ett powerplay och så trycker man in 5-4 och det är en styrka såklart hos Djurgården. Ja, får... Det är galen eufori på Hovet. Jag tror inte en enda människa av de 8094 har gått hem. Och Djurgården alltså för första gången sedan 09-10 den säsongen klart för semifinal. Och där är också Växjö. 1-2 i serien har avancerat. Ja, det kommer att ta en stund när vi får prata med Marcus Högström här som gör avgörande målet. För nu ska man såklart tacka de 8000 som är på plats här efter de här kvartsfinalerna. Så att där... Väggen som visar upp sig här nu är ju såklart, det är belöningen för alla träningar, allt slit, allt bussresande, allt kämpande som det här laget har gjort. Tränarna som har lagt ner tusentals timmar bil under säsong faktiskt på, ska se om jag kan få tag i Högström här, var han är någonstans. Han kommer där. Han kommer här, jag tror vi kör så att vi har publiken i ryggen, va? Ja, gå lite längre ner där så de kan se. Ja, kör. Vi går ner lite mot publiken, Marcus. Vi snackar samtidigt. Vad säger du? Vilken atmosfär och grattis. Ja, tack. Vi har ingen bra tv-period, men som så många gånger förr så vänder vi på matchen. Som
Nej, men det var det jag tänkte säga också. Det kändes där efter 4-3 att ni står lite på hälarna, att ni blev lite passiva. Men ni får det viktiga 4-4 målet och vilje mål genom Ljung. Som sagt, någon annan som petar in, det spelar ingen roll vilka det är. Det är alltid någon annan som hoppar in och kliver in och tar någon roll och jävla gäng. Okej, kvartsfinal är ett ganska ungt lag. Det var länge sedan Djurgården var där. Vad är det som gör någonstans där egentligen i spelet och allting att ni besegrar Linköping över de här matcherna? Våra nycklar var att lägga ner och jaga dem. Vi har väl tänkt att de inte ska orka i 7 matcher. Jag tycker att det har varit ganska tydligt. De har gett oss pucken och gett oss massvis med mål hela serien. Så att det har varit våra nyckeln. Och nu blir det semifinal. Då kan man sikta på lite mer och fylla det här hovet igen med den underbara publiken. Ja, kvartsfinal är lite skamgräns känner man. Liksom. Det vill man komma undan. Det är lite mer ångest. Och nu har vi bara allt att vinna. Liksom. Och det är stort, stort grattis till avancemang till semifinal. Och grattis till ett fint mål. Grattis till segern. Tack så mycket.